syn. Vår miljonprogram. Den doften av ett stilla förortsland. Alla ska med och alla ska med på samhällskamp. Nytt även i byggan var en man. Om jag var ung på ett 60-tal hade de satt mig på hospital. Men de tar ett annål. Men han kände som vill var kämpen hos en extra i det spår. Om jag var ung på ett 90-tal hade jag nog varit på betal. Men om tar imorgon kommer vi vakna upp och vi tror att vi är samma människa som den vi var när vi somnade. Men någonting har hänt. Vi har förändrats. Och varje förändring är en förändring som är bra. Det gäller bara att se det på rätt sätt. Och det gäller att när någon ligger bredvid dig, att du hjälper den människan upp. För det är du som har makten att vara fri. Är ni fria? Ja! Älskar ni? Ja! Älskar ni solidaritet? Ja! Älskar ni frihet? Ja! Kärlek? Ja! Solidaritet? Ja! Frihet? Kärlek? Solidaritet? Ja! Frihet? Kärlek? Solidaritet? Men då Tage Erlander hade I'm not afraid to die.